Och sedan ska vi titta på D-uppgiften. Jag skriver återigen då minsta gemensamma nämnare. Talet 15 det byggs upp av 5 och 3. 5 multiplicerat med 3 det är 15 och både 5 och 3 är primfaktorer. Talet 6 då, det är ju byggt upp av 2 och, 4, eh, 2 och 3. 2 gånger 3 det är 6. Och här så ser jag ju den här trian, den finns ju där redan. Men den här tvåan finns inte med, så ska jag skriva gånger 2. där. Så 5 gånger 3 gånger 2, 5 gånger 2 det är 10, 10 gånger 3 det är 30. Så den minsta gemensamma nämnare som fungerar här Det är 30. Så för att få 30 här i första så måste jag multiplicera med 2, alltså multiplicera både täljaren och nämnaren med 2. Och för att få 30 här nere så måste jag multiplicera med 5. Och då måste jag multiplicera med 5 där uppe, alltså förlänga med 5. Så 2 gånger 2, det blir 4 stycken x där, delat med 30, adderat med 5 stycken x genom 30. Det här blir då 9 stycken x genom 30. Sådär. Här så har jag 9 x genom 30. Talet 9 det går att dividera med 3 och talet 30 det går att dividera med 3. Alltså kan jag dela med 3 här och dela med 3 här. Jag kan alltså förkorta så det jag får här då det blir tre stycken X och 30 genom 3 det blir 10. Nu så har jag inga ytterligare gemensamma faktorer så jag kan inte fortsätta att dela här. Så svaret blir 3 X genom 10.